Hej Malin! Hej hej! Vart är du nu? Jag någonstans? Är på Svolvgeita! Precis! Svolvgeita, Svolvageita, Sölvegeita! Jo! Ja, ja, det går också. Det beror på vilket talfel man har. Ja, precis. Ja, ja. Hur är hälsan? Bilen går bra? Magandas här uppe. Pulsen är cirka dunk, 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 dunk. Ja, 75 kanske. Ja. Så att det... det är typ mindre än vad jag brukar ha. Jag brukar ha ganska hög puls. Jaha. Ja. Ja, nej, men jag är en soft person. Ja. Som vi alla vet. Jag är en näbbmus. De har jättehög puls. Och bebisar. Ja, det är också samma. Nej, men det känns bra. Hej, hej. Ja. Hoppa då. Hoppa då. Ska du hoppa eller? Ja, flyga. Jag är inte rädd. Vi måste fira oss ned. Ja, det ska vi ju plöja. Pompe, pompe, upp och ner i vertikalen. Kom hit så äter vi kakor. Ja, men då vill jag att du säkrar mig. Ja, jag ska bara filma lite mer så att man fattar. Här är alltså storhornet. Jag sitter på lillehornet. Svolvär. Här är alltså livlinan. Och så är det stup. Där klättrade vi upp förut. Man ser ingenting. Sen kom vi upp hit och fick psykbryt. Nej, det fick vi inte. Men vi ville lite trötta så då gick vi ner. Sen så gick vi upp idag igen. Här är det flöja eller något. Ska du komma hit eller? Ja. Ja.